Ja, vi ska göra en övning. Det är så att några av er ville göra en övning med bisatsinledare. Och jag har ju gjort ganska många videor om ursäkta. Jag har gjort ganska många videor om bisatsinledare. Så är ni osäkra, titta på dem först. Men tänker ni, jag kan bisatsinledare. Då ska vi prova. Så, bisatsinledare börjar en bisats. Och jag tänker att vi tittar på de här. Och ja, det här är bisatsinledare. Till exempel att jag tycker att skolan är viktig. Vi har om och ifall och det använder vi till indirekt fråga. Till exempel, jag vill veta om du tycker om skolan. Jag vill veta om du tycker om skolan. Och det är samma med ifall. Det är indirekta frågor. Därför att och eftersom. Svara på varför. Varför jag äter mat. Därför att jag är hungrig. Ja, svara på varför. För att är lite samma som de här. Men för att det är någonting man planerar. Man planerar. Jag sparar pengar för att köpa en bil. Och för att vi behöver inte repetera subjektet i bisatsen. Jag sparar pengar för att köpa en bil. Så inte jag ska köpa en bil, bara köpa en bil. Och det är planerat. Jag planerar. Så att konsekvenser. Så att det är till exempel jag har ätit så mycket mat att jag måste vila. Så mycket mat att. Så att. Det är konsekvens. Sen har vi en till om och ifall. Och det är villkor. Villkor. Jag går ut om det är soligt. Om det är soligt, det är villkoret. Samma med ifall. Jag går ut ifall det är soligt. Trots att och även om det är motsatsen. Jag gör motsatsen till normala. Till exempel, jag går ut trots att det regnar. Jag stannar inne även om det är soligt. Så det är tvärtom till det normala. Och sen har vi de här som betyder tid. Så när
betyder tid. När betyder tid? Jag hämtar barnen när jag har slutat jobba. Innan betyder före. Det är också tid. Medan, då är det ju samma tid. Tills är från nu till en tid. Tills, från nu till en tid. Och inte förrän. Vi använder inte tillsammans med förrän. Och det är alltså inte före. Jag går inte ut förrän det slutar regna. Så, kan vi de här nu? Vi ska se. Hon skrek. Hon fick ont i halsen. Hon skrek. Hon fick ont i halsen. Och då kan vi tänka, ja, det här är en bisats och vi måste ha en bisatsinledare. En bisatsinledare. Oj, min hals. Men vilken passar? Vilken passar? Ja, jag kan tänka två som passar. Det ena är så att hon skrek så att hon fick ont i halsen. Alltså konsekvensen. Det är konsekvensen. Den andra är tid. Tills hon skrek, tills hon fick ont i halsen. Alltså hon skrek från nu tills hon fick ont i halsen. Båda passar, men betydelsen blir lite olika. Det blir lite olika betydelse. Mm. Ska vi ta nästa? Och nu har vi bisatsen först. Det blir fint väder imorgon. Och här slutar bisatsen. Det blir fint väder imorgon. Åker jag och fiskar. Vilken bisatsinledare. Och även här kan jag tänka att två olika bisatsinledare passar. Men vilka? Vilka passar? Vi har ju de här. Vilka passar? Ja, vi kan säga om, alltså ett villkor. Om det blir fint väder imorgon åker jag och fiskar. Så, jag åker och fiskar, men villkoret är fint väder. Om det blir fint väder åker jag och fiskar. Den passar. Men en till. Och då kan vi tänka varför. Vi kan tänka varför. Varför åker jag och fiskar?
det blir fint väder imorgon. Alltså, om det är bestämt att det ska vara fint väder imorgon. Jag vet att det ska vara fint väder imorgon. Och då tänker jag, jag åker och fiskar. Alltså, och då har vi därför att, eller eftersom. Och när vi börjar en mening med bisats, då väljer vi eftersom. Så, eftersom det blir fint väder imorgon, åker jag och fiskar. Ja, och då förklarar varför. Varför åker jag och fiskar? Det blir fint väder imorgon. Så, båda passar, men lite olika betydelse. Eftersom det är varför. Om det är villkoret. Det är villkoret. Nästa mening. Jag äter en bulle till. Alltså, jag tar en bulle till och äter. En till bulle. Jag äter en bulle till. Jag inte är hungrig. Jag inte är hungrig. Ja, inte är föreverbet eftersom det är en bisats. Men vilken passar här? Jag äter en bulle till jag inte är hungrig. Så jag är inte hungrig men äter. Ja, de här två är ju lite motsatser. Eller hur? De är motsatser. Jag äter och inte hungrig. Då väljer vi trots att. Trots att. Jag äter en bulle till trots att jag inte är hungrig. Och här passar också även om. De är samma. Mm. Trots att. Nästa mening. Jag väntar i bilen. Min fru köper kläder. Jag väntar i bilen. Jag väntar i bilen. Min fru köper kläder. Vilken bisatsinledare. Ja, här kan vi tänka. Här händer två saker samtidigt. Jag väntar. Min fru, hon köper kläder. Två saker samtidigt, medan. Jag väntar i bilen, medan min fru köper kläder. Medan. Två saker händer samtidigt, där medan. Mm. Nästa mening. Vi hoppas coronaviruset är borta snart. Vi hoppas coronaviruset är borta snart. Och vi hoppas är huvudsats och det här är bisatsen. Men vad har vi här? Vilken sätter vi där? Då måste vi tänka. Ja, när vi har hoppas, tycker, säger, tror att, tycker att, hoppas att. Här har vi en att-bisats. Jag hoppas. Vad hoppas jag? Jo, att
coronaviruset är borta snart. Mm. Att besats. Sen, jag måste låna din telefon. Jag måste låna din telefon. Mitt batteri är slut. Jag måste låna din telefon. Mitt batteri är slut. Ja, vilken passar? Om vi frågar varför. Varför måste du låna min telefon? Ja, mitt batteri är slut. Slut batteri. Jag måste låna din telefon. Och frågar vi varför och svarar varför? Därför att. Jag måste låna din telefon. Därför att mitt batteri är slut. Här passar också eftersom. De är samma. Och sista meningen. Sista bisatsinledaren. Jag undrar, du vill gå på bio ikväll. Jag undrar, du vill gå på bio ikväll. Vilken passar? Mm. Och här måste vi tänka, det är ju nästan som en fråga. Jag undrar, det är nästan som en fråga. Jag undrar om, eller ifall. Jag undrar om. Och det är en indirekt fråga. Jag undrar, jag vill veta, då säger vi om. Och det blir en indirekt fråga. Jag undrar om du vill gå på bio ikväll. En indirekt fråga. Så, kunde ni alla bisatsinledare? Jag hoppas det. Vi är här för att lära oss. Så kan ni de här? Jättebra. Och vi ses nästa video.